Bara fortsätta då. Jag sa P90 och stod vid kanten av ingången till B då. Jag blev träffad. Fattar inte hur de har råd med AVP hela tiden. Ja, det är märkligt. Ah, han dog ju inte. Nice, Johan. Så gör man! Ska jag göra? Nice. Tänk om någon kommer in då. Är det B-jabba? Ja. Säger det? Men en på B-jabba.